Hej och välkommen till Felix recenserar, och det blir dags för avsnitt 17 av Mysteriet på Greveholm, Grevens återkomst. Greven har varit och hämtat lite kläder, skönt att slippa se hans studsande bollar mer, och är på väg djupare ner i grottan. Det finns förresten ett ganska stort problem med greven. I originalet är han mycket äldre, och om han nu har återupplivats genom sitt stoft så borde han väl vara lika gammal som han var när han dog. Först trodde jag att det berodde på att han som spelade greven i originalet var död, men han dog inte förrän 2014 och han var senast med i filmen Hallonbåtsflyktingen från samma år. Antagligen valde de en yngre skådespelare till att spela greven eftersom det fanns väldigt många krävande scener för en äldre man. Men hur förklarar de då att han återföddes som ung? Gör nötterna folk yngre? Eller har de helt enkelt inte tänkt alls på det och trodde inte att någon annan skulle göra det heller? Jag tror nog mer på den sista teorin. Ungarna har tagit sig upp från gruvan igen och snackar med spökena om deras lilla äventyr. Han ser jätteroligt med min legonäsa. Ni har precis återupplivit en människa som var död i 200 år. Är det verkligen din enda reflektion, Benny? Han har mitt lego i näsan. Spökena är dock oroliga över vad greven kan ha i kikaren. Tror du att han... Jag är rädd för det. Vad pratar du om? Sa han något om garm? Shh. Vi har redan sagt för mycket. Det börjar bli jävligt tjatigt att spökena inte kan avslöja någonting för barnen. Det här är avsnitt 17. Ni kan väl droppa någonting för fan? Ni måste härifrån innan något händer. Det kommer faktiskt hända en grej om två avsnitt som inte vi kan avslöja nu. Så dra härifrån. Under tiden som ungarna snackar med spökena går greven förbi en till pekskärm som sätter igång något typ av larm. Larmet aktiverar språk som flyger mot Greveholm. Fan, jag måste sluta ta de där hallucinogena drogerna innan jag kör. Medan språk är på väg till slottet ska ungarna ner i grottan igen för att försöka lista ut vad spökena menar med garm. Kolla! Lillan sangban. Okej! I avsnitt 8 fick Saga ett armband av Lillan. Hon fick armbandet samtidigt som Frans höll i den svävande stenen, och de la så mycket fokus på den där stenen att man knappt lade märke till armbandet. Det enda Lillan säger om det är... Du kan behålla det där. I och med att de bara säger det sådär i förbifarten och de inte pratat om det sedan dess, så glömmer man helt bort att det existerade. Dessutom så fick aldrig Lillan något armband av Dioda i gamla museet på Greveholm, så det är inte direkt något föremål som folk känner igen. Lillans armband som hon fick av Dioda? Nej! Hon fick inget fucking armband av Dioda. Saga skiter dessutom helt i armbandet nu. Vi får tänka på det sen. Känns ju lönt att ha med det där jävla armbandet om inte ens karaktärerna i storyn tycker det är viktigt. De går ner i grottan och man får se att en av schackpjäserna går tillbaka till platsen den var på innan. Så det var därför pjäserna var tillbaka på sina rätta platser efter att greven hade använt dem innan. Men det verkar inte som att alla pjäserna går tillbaka. Så länge pjäserna inte går tillbaka off camera så borde de ju stått klara redan första gången som ungarna använde schackbrädet. När de går ner så stängs dessutom porten bakom dem. Så hur har de tagit sig ur grottan tidigare? Finns det en spak eller ett till schackbräde på andra sidan eller? Om det inte finns det så borde de i så fall bli inlåsta i grottan för fan. Nere i grottan hittar de en öppen dörr med en skylt där det står... Garm. Garm visar sig vara en död grip som greven lämnat i grottan. Jag tror jag fattar vad det är. Jag är med. Vadå? Fattar vadå? Eftersom att Frans är fucking trög och inte fattar så går de upp igen för att visa honom bilden på gripen de hittade i grevens hemliga kontor. Samtidigt i föräldrarnas storyline så är Stig fortfarande skeptisk till att spökena finns. Det måste ju nästan vara 15 gången som jag säger den exakta meningen. Det visar bara hur långsamt den här storyn utvecklas. Under tiden sitter Leif och pratar med Astrid och Melita i telefon igen. De satt på exakt samma plats igår och hade exakt samma kläder på sig. De måste ju fan ha suttit på helspänn hela natten och väntat på Leifs nästa spännande telefonsamtal. Ja, men var är du någonstans? På Greveholm. Vad sa du? På Greveholm är jag inte, utan någon helt annanstans. På jobb. Fucking nailed it alltså. Där räddade du verkligen situationen, Leif. Plötsligt kommer föräldrarna in och Leif bullshittar ihop att han skissat på en skelettfälla. Men när Leif och Kiki gått kollar Stig i hans anteckningsblock och ser att han ritat en kanin. Fan, det här är ju bättre än min bok. Jävla Leif. Han går till köket för att konfrontera Leif och möts av den här synen. Vad skönt! Ja, det är jätteskönt. Fantastiskt! Ja, det är underbart. Yeah, det där ser rätt så jävla fel ut. Fast för alla med en fungerande hjärna så borde det vara ganska uppenbart att det där inte betyder något. Men en son har inte Stig och han börjar misstänka att de har en affär. För det är ju det ungarna vill se i julkalendern. Otrohetsdrama och knasiga romkong-missförstånd. Det där, det är vad han håller på med när han säger att han skissar på en skelettfälla. Jag kan förklara. Nailed it igen, Leif. Nu är det så här att man använder... kaniner när man jagar skelett. Så länge han inte hittat en art av flygande mördarkaniner så tror jag inte att någon går på det där. Leif försöker slingra sig och föräldrarna får syn på Sprak som lyckas ta sig in i slottet. Kiki tror direkt att det är en av Leifs spökjägarmaskiner, men Stig är fortfarande skeptisk. Så deras storyline har inte rör sig framåt överhuvudtaget idag heller. Vem fan är förvånad?
Samtidigt har ungarna hängt ett tag på grevens hemliga kontor och där hittar de en karta över Skåne där greven ritat ut sitt eget kungarike, Dyland. Min pappa gillar honom, Bob Dylan. Knock, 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 knock. Bara håll käften, Frans. Då kommer plötsligt Sprak in med ett hemligt meddelande från rymdvarelsen Dioda, som av någon anledning verkar vara filmat på en filmrulle. Armbandsbärare. Och där hade ni det enda syftet med att Saga har det där armbandet, så att Sprak kan hitta dem och ge dem det här meddelandet. Var det ens fucking lönt att ha med det då? Dioda berättar att kokosnötterna, som tydligen heter Gä, fattar ni, ägg baklänges. Så jävla fyndigt alltså. Egentligen är äggen som hennes folk föds ur. Våra Gä växer i underjorden på er planet. Vi odlar dem där. De kan inte vara på vår planet för det är för varmt här. Menar de fucking allvar? Alltså det finns så jävla många fel som uppstår bara av de här tre meningarna. Så jag vet fan inte var jag ska börja. Om det nu är för varmt på hemplaneten för att deras ägg ska kunna överleva, hur fan har hennes folk kunnat utvecklas överhuvudtaget? Från början måste ju äggen kunnat överleva på planeten, eller kommer de från jorden från början och sen har de flyttat till en annan planet? Det hade ju typ kunnat funka och de förklarade att klimatet hade förändrats så mycket på deras planet att de inte längre kunde lägga sina ägg där. Men även då finns det ett annat problem. Om deras folk har kommit så långt i utvecklingen att de kan bygga robotar som trotsar gravitationen och rymdskepp som färdas mellan galaxer, så borde de ha upptäckt hur man bygger fucking luftkonditionering. Vad fan är det som hindrar dem från att odla sina ägg i en nedkyld fabrik eller något? Det finns verkligen ingen anledning för dem till att åka till en annan planet för att göra det. Hela den här grejen hade dock kunnat funka om de gjorde det så att deras hemplanet var totalförstörd och att Dodas folk var på flykt i rymden och letade efter ett nytt hem. Då skulle det vara logiskt att de landade på jorden och gömde några ägg där, eftersom det skulle hjälpa dem att säkra artens överlevnad, och det hade varit en riktigt jävla intressant story. Men som det är nu så är det här bara totalt jävla ologiskt. I alla fall, Dioda säger att hon är på väg till jorden. Nu är våra Gä i fara. Jag ber dig, stoppa inkräktaren. Sen skriver Sprak ut en bild åt ungarna. Det märks att Sprak designades på 90-talet eftersom att han har en jävla inbyggd fax i magen. Bilden visar att det finns ett äggträd i tunnelsystemet under deras slott som kallas Nötterga. Eller äggroten på vanlig jävla svenska. Förresten, jag gillar att utomjordingarna använder typsnittet papyrus. Dålig smak vid tydligen inga gränser. Inte ens över galaxer. Och sen är avsnittet slut. Vi ses imorgon med ett nytt avsnitt. Och då kan du bland annat få se Stig och Leif slåss till döden i en duell. Och Dioda kommer komma med sitt rymdskepp och spränga Vita huset med en jävla laserstråle. Missa inte det. Lindrig på näsan. Jag som tycker den är näsbrygen eller nästig.